Då är det dags för en ny tur med husbilen. Idag så gick turen till Kofsa fritidsområde utanför Karlshamn för att imorgon köra vidare till Ronneby och hjälpa mor och far med lite inköp i dessa coronatider. Mycket fin plats. Det är tredje gången jag grillar med min nya Kardak-grill och jag måste säga att jag är väldigt, väldigt nöjd. Helt perfekt. Ikväll blir det övernattning på Elleholms badplats. Fin parkering och jag har även varit på en liten promenad och besökt Elleholms eken, Sveriges största ek, cirka 300 år gammal.